Varken barn eller vuxna i Sverige har tillräckligt god kunskap om barns rättigheter och hur rättigheterna kan omsättas i praktiken. Barns rättigheter har inte fått tillräckligt genomslag. Vi måste lyssna på barn och inkludera barn i frågor som rör dem själva. Min forskning handlar om att möjliggöra barn och ungdomars delaktighet i samhället och om barns mänskliga rättigheter. Jag arbetar till exempel med Myndigheten för familjerätt och föräldraskapsstöd, Sweco Society och Länsstyrelsen i Skåne för att sprida kunskap kring metoder och nya arbetssätt för att barn ska få sina röster hörda. Jag heter Frida Lygnegård och är forskare vid Jönköping University. Genom min forskning vill jag bidra till att sprida kunskap om barns mänskliga rättigheter. Jag vill bidra till att skapa hållbara uppväxtvillkor och trygga levnadsförhållanden för barn och ungdomar så att de blir rustade att ta sig an livets utmaningar och möjligheter så att de kan känna tilltro till sin egen förmåga och hopp om framtiden.